Nu ska det handla om korv. Närmare bestämt en mexikansk korv som heter chipolata. Och den har ju ingenting med Sherlock Holmes att göra. Om det inte vore för att den vore populär i England. Och det tog Scan fasta på för några år sedan när de gjorde olika förpackningar med smaker från olika hörn av världen. Och då hade de chipolata i den här förpackningen. Som sagt, mexikansk korv men med smak av Big Ben och Sherlock Holmes. Eller ja, jag har ju då sparat den förpackningen, dock utan korv. Jag åt upp korven, jag kände att nej, bäst före datumet skulle nog gå ut innan mitt Sherlock Holmes-intresse dog ut. Så att här har jag då Sherlock Holmes på en förpackning med chipolata.